Alltså, god morgon på er. Kan ni hitta en mer död person än vad jag är idag? Alltså, jag känner bara att igår hade jag en så jävla bra dag. Alltså, mitt humör var ju på topp och jag mår så jävla bra. Jag älskar livet liksom. Och sen idag så vaknar jag upp och mår helt tvärtom. Alltså, jag förstår inte vad som hände. Alltså, jag blir bara så här, fan. Alltså, jag har sovit lika. Som jag alltid gör. Alltså, jag gick och la mig tidigt igår egentligen. Men sen har de hållit på lite nu under natten. Så det är kanske därför som gör att jag liksom typ ballar ur. Men jag vet inte vad det är för någonting. Alltså, bara vakna upp så här och bara, nej, jag orkar inte. Jag orkar inte med idag. Jag tror att det blev så himla mycket igår. Jag var ute på lång promenad liksom redan på morgonen. Ja, ni som har sett förra vloggen vet ju vad vi gjorde. Nu så ska vi i alla fall äta lite frukost. Noa, vad ska vi göra idag? Macka? Mm. Nej, vad ska vi göra för någonting? Byta mammas däck. Byta mammas däck? Mm. Nej, vad ska vi göra idag? Vad sa mamma att vi skulle göra idag? Mm. Du tog jag ur mackan här. Vad sa mamma att vi skulle göra? Mamma och Noah skulle ju åka iväg. Vart skulle vi åka? Babblarna! Ja, vi ska kolla på babblarna! Ska det bli kul, Noa? Mm. Jag brukar backa. Du äter mjuk macka. Här! Mamma, mamma! Jag har sminkat på mig lite med mascara nu. Så nu ska jag ta mina älskade produkter så att jag får lite energi. Orka med det här idag. Ja, det är mammas vatten. Tack, tack. Så ska vi börja packa väskan och så. Klockan är 8:30. Så vi ska ju... Eller min mamma kommer hit om en halvtimme. Alltså, den här börjar ta slut snart. Nej, jag ska den. Oj, oj, oj. Snygg den blev. Jag vill bara försöka göra den här dagen bra nu. Alltså, jag vet inte varför jag har så himla dåligt humör. Det är liksom inte alls kul när vi... ska åka iväg och få egen tid och allting. Mamma tar gud. Nu ska mamma ta tabletter igen. Mm, då har mamma spilt där. Jag försöker tagga till nu. Men vi ska ha askul idag, Noa. Ja. Ja. Mm. Får man en puss? Nej, mm. Ta det här då. Ge en five. Ja, den får mamma hålla i. Mamma får hålla i den. Den måste man vara jätteförsiktig med. Klappa den lite. Ja. Jag kommer att tänka på det nu. Att Noah vaknade superduper tidigt idag. Typ 5 kom han upp till mig. Så han håller ju på liksom... trotsar och liksom är så jäkla trött redan nu. Alltså, det kommer bli kaos med sovtiderna i alla fall. Eftersom att han redan är trött nu. Vi ska ju snart åka bil, då kommer han somna i bilen typ nu vid 9:30. Då blir det kaos. Men vi får göra det bästa av situationen. Han är ju ganska liksom så här. Det gör inte så mycket att han är trött om man säger så. Så det är ju skönt. Det är i alla fall. Klockan är 9:15 nu. Jag står fortfarande här helt näck. Men jag ska snart sätta på lite kläder. Men Noah skulle få lite päron nu först. Vill han ha. Det ska vi fixa. Sen ska jag sätta på mig kläder. Sen ska jag sätta på Nelly kläder. Ska vi åka nu? Mm, babblarna! Ja, vi ska åka och kolla på babblarna! Ja! Kul! Kul! Så jag är så taggad. Jag är så taggad. Nu kör vi till Örebro! Jag stannade på Donken nu, jag köpte en cheeseburger, Noah ville bara ha äpplen. Det är ju fortfarande frukost på Donken liksom, så vi kunde ju inte köpa någon mat. Han tänkte att det är perfekt om han somnar i bilen, så har vi lite mat redan i bilen. Men vi får stanna i Örebro också då. Springa in på Donken eller någonting, så det blir ju asbra. Nu har vi betalat parkering. Eller hur, Noah? Ja. Så nu håller vi på att ta oss ut ur det här jäkla parkeringshuset. Hur fan?
hittar ju inte ut här. Men här kommer vi till någon trappa. Nu ska vi kolla på... Vad ska vi... Ja, babblarna. Kom. Ska det bli kul? Är du taggad? Vart är vi någonstans? Babblarna! Ja, vart är babblarna då? Har de bockat? Vad fick du för någonting då? Fick du boken? Ska vi gå till bilen och så ska vi åka och leka och äta en annanstans. Skulle du börja med morotskakan? Mm. Pannkakorna då? Mm. Ska vi ta din vagn då? Nej, vi ska ha skohorn här borta Noah. Nu så ska vi ta och bege oss hem igen. Oh. Har vi haft en mysig dag, Noah? Mm, han är jättetrött nu, han har inte sovit någonting och klockan är 2. Vi har kollat på babblarna, ja. Babblarna! Ja, det har varit mysigt. Ska vi åka hem nu då? Godnatt! Vi har precis kommit hem nu, eller jag inte precis, det kanske var en timme sedan ungefär. Mamma var kvar här. En stund nu, men hon drog precis. Nelly sover fortfarande. Så att jag och Noah, eller jag och Noah sitter och äter en macka i alla fall. Jag ska dricka lite Loco. Vi är trötta. Jag är trött. Men Noah har vaknat till nu va? Är du inte? Är du trött? Ja, du äter macka. Hade vi haft en mysig dag idag? Mm. Ja, vi har kollat på babblarna. Oj då. Oh my god. Det räcker bara tills imorgon. Nej men gud. Oh my god. Och sen åt vi ju mat på Ikea också. Aj. Eller hur Noah? Vi åt mat på Ikea. Mm. En mysig dag vi har haft. Min fatten. Ja men du äter ju macka nu. Mamma håller på att göra rent den bara. Mamma, jag sitter du fast? Mm. Ja, men gör inte sådär med benet då. Men vad gör du? Du sitter ju inte fast. Nej, vad du busar med mig. Mm. Där. Mm. Och det.
Buskotte. Nelly vaknade precis. Hej. God morgon, tjejen. Nu sitter vi och äter här. Vad skulle jag säga? Det kom precis en och hämtade mitt växthus. Satt ute på Marketplace på Facebook. Är det här? Du äter korv. Mm. Med rostad lök. Och bröd. Och korv med bröd, ja. Mm. Vad håller du på då? Här. Vad är det då? Tidning. Vad är det? Mamma. Rostad lök. Rostad lök. Och sen vad har du med? Gud. Vad har du med? Ja, ketchup. Och gud vad det var pollen ute nu kände jag i växthuset. Så att 200 kronor fick jag för det. Skitbra. Asnöjd. Så nu är jag av med det också. Så nu har jag liksom mer plats på uteplatsen. Det är jätteskönt. Jag var tvungen att sätta Nelly framför Bolibompa. Hon hade ätit klart för att jag tror att hon har ont i magen eller någonting. För hon är liksom så här helt spänd. Eller som att hon måste liksom bajsa så som hon är på förut. Alltså vi har inte haft problem med det på jättelänge. Så jag tänkte att om hon sätter sig där och leker och kollar på Bolibompa, då brukar det oftast komma bajs. Så att jag hoppas att det funkar. Annars så får jag ta pysventil, tänker jag. För att hon är helt konstig nu. Men Noah sitter i alla fall och äter. Han fick is i korven också. Jättebra. Och jag känner mig liksom inte hungrig. Jag vet inte varför. Alltså, vi har ju ätit ganska mycket idag. Så jag känner liksom inte att jag är hungrig. Så jag ska strunta i att äta mat idag, tänker jag. Om jag inte blir hungrig ikväll då. Noah blev precis klar med maten nu. Och jag tror faktiskt att Nelly håller på att bajsa. Hon är jättenöjd där nu. Hon hade även haft det jättebra idag med mormor. Så det är jätteskönt att höra det. Att de liksom har haft det bra allting. Och att hon har varit jättenöjd. Så det är jätteskönt. Men nu så tänkte jag först att jag skulle tvätta av mig sminket. Men jag har ju bara fransar idag. Så jag behöver inte göra det. Jag tänker att jag kan vänta lite med det. Ska vi snart börja fixa i ordning oss till sängen. Läggdags. Nelly stod precis i flera sekunder. Superduktig! Så jag tänkte att jag skulle försöka få med det på film. Hoppas att hon vill visa er nu. För att hålla i mammas hand där. Så nu är du redo att släppa. Då släpper du. Du kan släppa. Försiktig här nu. Släppa då. Kan ni släppa? Kan ni stå? Kan ni stå, tjejen? Vänta, vänta. Vänta, vänta, vänta. Jag måste försöka fånga henne ifall hon ramlar. Vänta. Ja, du kan släppa, tjejen. Du kan släppa. Du kan släppa. Jätteduktig. Ja, men släpp då. Jätteduktig. Du kan släppa. Du kan släppa. Jättebra, Nelly. Ja, jättebra. Nu var duktig. Visst är hon duktig, hon kan ju snart gå. Kom igen då, nu. Du kan släppa. Du kan släppa. Så, och sen står vi. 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 Duktig, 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 duktig. Oj! Alltså, ser ni hur duktig hon är? Du kan släppa. Du kan släppa. Åh, nej, nej. Och så står vi igen. Du får stå. Du får stå. Och nu, och stå då. Och stå. Hitta balansen, hitta balansen. Hitta balansen. Hitta balansen. Hitta balansen. Så kan du stå där. Ja, stå. Så. Men du, Noah, här på Nelly. Vinkla kameran hit. Kameran står ju och kollar på någonting annat nu. Vänd den hitåt. Mm-hmm. Nej, andra hållet. Nej. Vänta, så ja. Bra, Noah. Vi tar lite till bara. Så. Kan du komma här om du vill? Ska vi se. Kan du sätta dig där om du vill? Ja, du ska hjälpa Nelly. Mm, kolla. Får Nelly stå där då. Nu kan du stå. Nu kan du stå.
Ska Noah stå där? Kan du släppa? Du kan släppa. Du kan du släppa. Släppa. Släpp dig. Släpp dig. Bra, du kan. Släpp då. Jag släpp då. Vad bra, du kan stå själv. Du kan stå. Du kan stå. Du kan stå. Åh, jag vet inte. Hallå. Du har fått sån balans, tjejen. Du var superduktig. Hon visade ju mer. Då vill jag inte filma såklart. Hej! Släpp då. Så tar hon dina händer. Om du släpper, håll fram händerna så tar hon dina händer. Så. Kolla. Bra. Oj, oj, oj. Oj, oj. Ja. Bra, Bonelli. Ja, jag heter Nelly och jag vill bara gå. Ja, jag ska fram till kameran, säg. Ja, Nelly går. Ja, Noah kan också gå. Noah är jätteduktig på att gå.